Hej och välkomna till NHL Legacy Edition. I förra avsnittet så förlorade vi en ganska jämn match till slut. Och ja, vi förlorade den med 4-5. Det var ju inte så bra. Och ja, som ni vet så ligger vi redan under. Ja, vi låg under med 1-0 innan den matchen. Och nu ligger vi under med 2-0 i matcher då alltså. I detta finalspelet. Så ja, det ser inte så ljust ut. Men idag hörni har vi chansen att få till det så det blir 2-1 inför nästa match. Och ja, jag ska ju allt i min makt att göra det liksom, tänker jag. Så ja, vi sätter väl igång helt enkelt. Jag har på mig en riktig HV-matchtröja just nu. Vi får se, det kanske är lite tur, vad vet jag. Man kan väl hoppas i alla fall. För jag behöver all tur jag kan få just nu. För jag har märkt att Växjö, alltså, de är inget lag man leker med, alltså, absolut inte. Hej Adrian, skriver Hellmemes. Tack, tjena. General Grievous är här också. Hallå, hallå. Välkommen till streamen allihopa. Roast Toast verkar också vara här. Trevligt. Ja. Wow, skriver Hellmemes. Mm. Det ska bli kul här, men alltså, ja. Det gäller att vi inte ger dem någonting, för de, ja. De, liksom, de trycker dit sina chanser och det är ju inte det vi vill ha riktigt. Men ja, vi får se till att ja, försöka så mycket vi kan. För något annat kan vi inte riktigt göra alltså. Så Abbott, nu vinner vi den här matchen. Nu tar vi tag i det här i den här matchserien och så ja, trycker vi dit dem direkt. Jag tänker att vi ska bjuda på match idag. Vi ska inte lägga oss ner eller något sånt där, utan vi ska bjuda dem på en redig match. För nu gäller det alltså. Nu är det final. Jag tror inte riktigt jag har förstått det än, men det är ju liksom, det blir inte större än så här faktiskt i NHL-världen. Det är final. Vi har chansen att vinna SM. Och det ska vi ta och göra nu. Nu kommer Ahlbrandt här. Skjuter. Oh, direkt få skottläge här. Men den går inte in. General Grievous skriver Submarine World och 3D World Hype. Mest 3D World. Ja, men det ska bli kul med 3D World. Jag kommer inte fokusera lika mycket på chatten idag, tänker jag. Jag tänker att jag kan inte det riktigt idag, utan jag måste vinna idag. Det är väldigt viktigt att jag vinner, så jag tänker inte fokusera för mycket där. Men Max Packelén skriver hej, tjena. Välkommen till streamen. Nu ska vi se här, Britén tekar. Vinner tekningen också, Almqvist skjuter den. Ja, Britén igen här. Och så Sund, nej, vi förlorar pucken. Men vinner nästan tillbaka den. Nu kommer Växjö här. Oj, inte ge dem ting, det har vi snackat om. Nej, du skojar alltså. Du skojar. Det var precis det vi inte ville ha. Ett tidigt mål från dem. Men nu fick vi det tyvärr. Ja, det var ju inte särskilt bra. Vänta lite bara. Okej, sådär. Ja, vad är det för svårighetsgrad under Roast Toast? Det är den svåraste, för jag känner att det blir roligast på det sättet. RIP skriver Hellmemes. Ja, lite RIP, men det är inte över än hörni. Vi har mycket mer att ge. Det där var lite synd, men vi har mycket mer att ge som sagt. Så vi satsar på, vi kör på. Nu ska vi se Kristensen till och Burn. Här är vi Berglund som skjuter i mål. Bra, viktigt, viktigt, otroligt viktigt. Ja, den satt fint alltså, den satt fint. Riktigt fint satt han av Berglund där. Det var en rejäl replik alltså. Ja, han tog i för hela Småland där och körde upp den i krysset alltså. Det var fint. Skriv ja om ni är aktiva på Adrians kanal, skriver General Grievous. Ja, jag fick några ja där, det är bra. Kommer någon spela bingolotto på måndag? Jag kommer nog inte göra det, men eller, vi får se, kanske. Jag tror inte det. Men ja, nice. Då är det kvitterat i alla fall i Kinnaps Arena. Och nu har vi visat dem. Vi har visat var skåpet ska stå. Eller inte än, men vi är på en bra bit i alla fall. Eller vi har kommit en bra bit. Det gäller bara att vi fortsätter kämpa nu och inte släppa in något mer. För gör vi det, då skiter det sig. Ut med pucken, bra. Abbott. Upp till Önerud. Nu ska vi se här. Kan vi trycka lite till mål kanske? Abbott. Skjuter på målvakten. Ahlbrandt nu med pucken. Ger till Önerud som skjuter också. Oj, vilken chans av Önerud. Och här har vi, ja, vi får inte pucken där, men nu ska vi se, vi får inte låta dem komma förbi här. För då skiter det sig, det var nära. Bort med pucken, undan nu sa jag, det var nära. Nu ska vi se här, varje skott de gör liksom är
Ja, vi måste vara med där. Vi måste vara med och täcka skotten och sådär. Så det är väldigt viktigt. Nu ska vi se, Örner dockar upp igen till... tanken var att det skulle gå till Bretén där, men gick inte riktigt. Boom, tackling, ja. Jag tror det är viktigt att spela fysiskt här också, att tacklas mycket. För det gör de också, Växjö, så vi måste spela ännu tuffare än vad de gör helt enkelt. Det är en ganska viktig del av spelet. Men nu ska vi se. Oj, nej, vad nära. De lägena får inte komma egentligen, vi får inte ge dem någonting. För ger vi dem chanserna där, då sätter de dem till slut liksom. Och det, så kan vi ta det. Nu ska vi se, Almqvist skjuter på täckande spelare. Den går ut, okej. Får vi läsa chatten lite, nice, snyggt. Tackar. Kung skriver Max, tack. Heja skriver Hellmims. Ja, nu får ni heja så mycket ni kan alltså, för det behövs. 5 tittare har vi just nu, det är hyfsat ändå. Nu ska vi se, Kristensen tekar. Förlorar han. Men Törnberg tar, vinner tillbaka sen. Campbell är nu, vi har med oss en utvisning. Bra. Vi har ett powerplay med oss just nu. Om vi inte gör mål då. Nej, det gör vi inte. Ja, då har vi powerplay 2 minuter. Perfekt. Och nu gäller det verkligen att vi utnyttjar det här. För jag menar, ja, powerplayerna, man får inte powerplay så ofta. Så det gäller verkligen att vi utnyttjar det helt enkelt nu och gör mål. För vi kommer inte få så många lägen liksom. Så det gäller att vi tar vara på dem. Nu ska vi se, är bara tekan här. Han brukar vinna teckningar, känns det som. Ska se om han gör det nu. Yes, det gör han. Burn skjuter på teckningarna spelare. Och då kanske de kan rensa där, eller? Ja, typ. Ja, det gör de. Ja, det är lugnt. Vi kommer få mer chanser. Nu ska vi se. Abbott. Det här till Almqvist då. Nu ska vi se om Tedenby kan åka upp lite. Han passar till Abbott. Tillbaka till Tedenby som skjuter. Nej, han får inte till skottet. Det där är en utvisning. En till utvisning. Oj. 5-3 läge nu. Så nu är de... Ja, de är 3 spelare via 5 i 1 minut och 24 sekunder. Ja, vad ska man säga? De ger oss verkligen läget här nu att trycka dit dem liksom. Laxo åker ut för 2 minuter då. Ja. Okej, nu har vi verkligen chansen hörni. Kristensen tekar här. Vi ska se om man kan vinna den här tekningen. Kom igen. Han vinner den, gött. Nu ska vi se Berglund här då. Vi testar väl skottet. Åh, den går in! Den går in! Den styrs in av Björn Melin, nummer 9. Oj. Och då har vi ändå nästan 2 minuters powerplay kvar. Ja, vad ska man säga hörni? Det där var ett väldigt lätt mål, men ja, sådana behövs ju med liksom. Vi gjorde det vi sa vi skulle göra. Vi skulle göra ett powerplay-mål. Och det gör vi också. Och hur vi gör det alltså, det är ju väldigt snyggt. Det är ju ett backhandskott som styrs in av Björn Melin där framför mål. Ja, det är vackert alltså. Det är riktigt vackert. Awesome skriver Max. Alla streamar, men det är självklart vem man ska kolla på, skriver Helmins. Ja, men det är klart man ska kolla på Adrian Gaming. Of course. Ja, men då har vi ändå 2 minuters powerplay kvar då som vi kan göra mål på också liksom. Så det ska vi väl göra i tanken. Vi ska inte vika ner oss här bara för att vi gjort ett mål, utan vi ska ju självklart fortsätta trycka på. Dock så ska vi börja med att inte släppa in någonting själva. Det kan vara smart. Upp här nu till Tedenby. Här har vi Abbott som skjuter. Oh, den låg fri där ett tag. Men de rensar under. Okej, nu ska vi se. Ut med pucken här till Almqvist. Yes, och så upp där till Abbott. Nej. Inte så där. Inte de där grejerna. De ska vi inte hålla på med. Drog vi på oss en utvisning också. Aj. Målvakten blir alltid sämre när det blir powerplay. Vet inte varför, men har det något med kemin att göra? Undrar Rose Toast. Alltså jag vet inte, jag tror inte att det är att målvakten blir sämre. Det var ju en styrning där liksom, så han hade inte mycket tid att reagera där. Men jag vet faktiskt inte. De kanske blir sämre, men jag tror helt enkelt att jag var bättre där liksom. Men nu ska vi se. Okej, bra. Nu ska vi se här upp. Där, nej, den kom inte iväg riktigt. Men det är lugnt, de får rensa här. Nu har de powerplay i 1 minut, men det ser ganska lugnt ut. Jag menar, vi kontra här nu. Vi får hålla i pucken lite. Det är bra. Alltid bra att göra det i powerplay. I boxplay menar jag. Oj. Få en chans där ändå i boxplay. Det är bra. Okej. Nu ska vi se. Nu kommer de. Bort med pucken. Så är bra. Campoli vinner tillbaka sen och rensar undan. Nice. Ja, bra spelat av oss ändå. Denna perioden. Men det är fortfarande lite kvar. Det gäller att vi täpper till det här bak nu. Kom igen, nej sa jag. Den är borta där, okej, bra. Upp med bort med pucken, bra, så. Heja, ska vi Helmins. Heja, yes. Nu har vi fått ut våran spelare, trevligt.
Han fick en rejäl tackling där, Martinsson. Han spelar i HV nu faktiskt, Martinsson. Det är lite kul. Han är ganska bra. Nu ska vi se. Ahlbrandt kanske kan få till ett skott här nu på slutet. Nej, det får han inte. Ja, det, då blir det väl slut där, va? Yes, det blir det. Mario-ringsignal och Airrape i New Super Mario Luigi U del 6, skriver General Grievous. Ja, det är kul. Kan du köra straffläggning sen? Helst online, under Rose Toast. Alltså, online går det inte, för det finns inte så många som spelar här spelet just nu. Men jag tror inte jag kommer göra det faktiskt, för jag nöjer mig om jag vinner den här matchen faktiskt, ska jag säga. Så ja, nu ska vi se här om vi kan spela lika bra i andra perioden. Det vore ju kul. Och ja, nu är hovlåten i bakgrunden här. Ni kanske hör den. Ja, det är fint. Ja, då ska vi se. Airbot hekar då alltså. Kan vi vinna den här teckningen? Yes, det gör vi. Bra. Upp här till Airbot igen då. Nu ska vi se. Tillbaka till Ahlbrandt. Vi jobbar på här nu. Vi ska gå in för ett till mål i tanken. Ahlbrandt skjuter. Ja, bra läge. Önerud nu i alla fall. Tillbaka till Berglund. Här är vi O'Byrne som skjuter i mål. Bra, viktigt. Otroligt viktigt. Då har vi 3-1 alltså. Väldigt viktigt mål där. Jag menar, en 2-1-ledning, det är inte så mycket faktiskt, men 3-1, ja, det är lite mer, får man väl ändå säga. Ett snyggt mål där faktiskt, ett ganska snyggt mål, rätt ner i, ja, där ju liksom, precis där den ska sitta liksom, så, ja, det var snyggt. Nice, då ska vi se. Jag börjar bli lite hes nu, jag vet inte riktigt varför, men ja, så är det i alla fall. Men det ska inte hindra mig från att vinna den här matchen, får väl hoppas i alla fall. Nu ska vi se. Okej, Tedenby vinner inte den pucken och då får de en chans. Men vi stänger ner dem ganska bra. Oh, vad bra vi spelar nu. Okej, Britén åker upp nu och har med sig Tedenby bakom sig. Vi kan droppa ner till Tedenby som skjuter. Oh, bra läge av Tedenby där. Väldigt bra jobbat av oss. Kungadren på ishockey, skriver Helmims. Ja, lite så känner jag just nu. Vi spelar väldigt bra. Klart, det hade varit nice med något mål till, men jag är ganska nöjd med läget just nu. Det ska jag säga, men ja, bara inte släppa in något mer, då blir jag ganska nöjd. Men nu ska vi se, Persson skjuter, fint läge. Persson håller kvar pucken i anfallszon. Skjuter i mål, oj oj oj, Persson gör mål från köksvägen. 4-1. Vad är det som händer egentligen alltså? Jag vet inte, det är helt sinnessjukt. Ja, jag vet inte vad som händer riktigt, alltså jag menar... Ja, vi har spelat bra antar jag helt enkelt. Det är väl det som händer. Ja, vad ska jag säga? Det är bra spel av oss just nu. Det är väldigt bra spel. Det gäller bara att vi kan hålla i det här i... vad blir det? 35 minuter till. Eller inte riktigt 35 då, men in-game så att säga. Och det hoppas jag att vi kan. Men nu ska vi se här. Nu kommer Växjö. Då gäller att vi... är på tårna här och inte släpper till någonting. Bra täckt av Airbot, väldigt bra täckt. Nu ska vi se, kom igen. Inte släppa till någonting nu, sa jag. Bra, bra, bra. Och så undan. Nej, den är kvar. Aj. Vi kanske vinner tillbaka sen. Okej, bra, vi har den. Örnerud. Upp här till Airbot. Kom igen, tillbaks till Örnerud som skjuter. Ja, det kunde gått alltså. Aj. Tappar pucken här. Nu ska vi se. Kom igen, tackla till den bara, bra. Bra, nu ska vi se, upp här till Örnerud. Eller Ahlbrandt far visst. Tillbaks där, nej, den ville sig inte riktigt. Okej, den tar nog Pettersson Wenzel. Undan där till Sund. Och så upp till Airbot, nu kör vi. Och där har vi någon också, nej, han var inte med på den riktigt, Ahlbrandt. Men det blir inte icing i alla fall. Nu ska vi se här. Kan vi ta tillbaks pucken? Nej, det kunde vi inte. Men, oh shit. Bra, den har vi. Och så bort med den, bra. Nej. Okej, vi har den igen, nej, det har vi inte alls. Jo, det har vi visst kanske. Och Burn, upp här nu till Tedenby. Kom igen, nu kan du gå undan alltså. Tedenby vänder och skjuter i mål, nej, den skjuter i ribban. Han skjuter i ribban. Det var typ öppet mål också, jag vet inte om det hade blivit mål. För vi tryckte typ undan målvakten innan. Men ja, det var ett snyggt skott i alla fall. Farligt. Okej. Bra där, Britén. Nej, han har den, eller? Ja, då har han, bra. Nu ska jag in och grinda levels på Grievous, skriver General Grievous. Okej. Detta är intressant, skriver Helmins. Ja, men det är det faktiskt. Men jag är kvar, skriver General Grievous. Okej, nice.
Ja, men det är en intressant match. Vi leder 4-1. Ganska bra resultat, men vi är inte klara än liksom. Absolut inte. Bra räddning där av Petson Wenzel. Nu ska vi se, upp här till Melin kanske. Ja, han får den pucken. Nu ska vi se, han är ganska snabb. In pucken till Törnberg som skjuter. Nej, du skojar. Oj, han gör volt också. Oj, oj, oj. Ja, det var nära ändå. Men det ville sig inte in riktigt här. Men det kanske han gör nästa gång nu. Nej, det gör han inte nu heller. Oh, nice. Kan vi ta tillbaka den pucken snart kanske? Det vore ju trevligt. Oj, vilken brytning alltså. Det var en glidtackling typ. Nu ska vi se Christensen. Tillbaka till Törnberg. Nej, det funkar inte riktigt. Men vi kanske kan få iväg någon pass här. Upp där till Albrandt kanske. Nu ska vi se. Oh, Albrandt. Håll i pucken, skjuter. Där Christensen är hugger, men nej, han har en Nilstorp. Okej. Sju tittar. Vilka? Under Roast Toast. Okay, men jag ser att sju tittar just nu. Eller åtta tittar. Så ja, det är väl några. Men det är typ fyra som kommenterar kanske. Men ja, det gör väl inget. Man måste inte kommentera. Den chansen var riktigt bra där. Om den är suttit alltså, då har ja, det har varit väldigt nice. Men nu ska vi se. Britén tekar nu. Han vinner inte tekningen. Oj, aj, vi får en utvisning på det där. Det var inte så bra, men skit. Ja. Så kan det gå. Jag tycker det är synd att en så bra YouTuber inte får mängder tittare när som han förtjänar, skriver Hellmemes. Ja, det är som det är liksom. Håller med, skriver Roast Toast. Same, skriver Max. Ja, men så är det liksom. Man får det man får helt enkelt. Och jag är ändå nöjd liksom. Jag är nöjd om jag skulle ha en tittare liksom. Så ja, det är lugnt. Men ja, där klarar vi av den andra perioden också. Nu är det bara tredje perioden kvar och vi leder med 3 mål. Så ja, förhoppningsvis kan det bli en trevlig period. Kanske. Om vi inte nu typ släpper in 3 mål. Det är inte helt omöjligt faktiskt. För det gjorde vi förra matchen. Vi släppte in 3 mål på 5 minuter kanske. Så ja, det gäller att vara vaken hela matchen. För ja, det måste man vara i en sån här match. Man får vara nöjd med det man har, skriver Max. Ja, precis. Det är jag. Men yes, Britén vinner den tekningen. Ska se om vi kan få till ett skott här i boxplay kanske. Britén skjuter, ja. Bra chans. Oskarsund kommer också, skjuter ett skott där. Ja, bra. Nu ska vi se. Men du har hög kvalitet på video, skriver General Grievous. Ja, men det tycker jag ändå jag har. Jo, men det har jag. Absolut. Men ja, någon dag kanske jag blir det ännu större, vi får se. Och Burn håller i pucken nu i alla fall. I boxplay. Och där har Berglund pucken, vi åker upp. De gör inte så mycket just nu. Växjö, jag vet inte vad de höll på med riktigt. Och Burn, ajajaj, varför sa jag att de inte gjorde grejer? Nu höll de på att göra saker ändå här. Oh shit, nej, nej, bra, bra täck där. Nej, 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 bort med pucken. Sandberg med pucken nu. Upp där kanske, nej, den gick inte iväg hela vägen. Sandberg täcker pucken och nu har vi friläge för Christensen i boxplay. Christensen friläge, skjuter, nej, han får inte in den där. Ja, det var en bra chans i alla fall. Passar nu i alla fall till Almqvist, får inte tag i den. Almqvist håller i pucken på rätt sida om linjen och vi kanske kan få tillbaka pucken. Nej, det får vi inte. Ja, men bra spelat ändå av oss. Vi kunde gjort mål där på friläget, men ja, nu blir det inget där. Men undan med pucken där. Nej, den går inte ut. Ajajaj. Oh, bra räddning där. Väldigt bra räddning av vår målvakt. Du laddade upp Daily, skriver Roast Toast. Ja, men det gör jag. Men som sagt, jag kanske blir större senare. Vi får se. Det är ändå ledsamt att du har ändå över 1000 subs. Jag antar att du menar att det är ledsamt att jag har så mycket men bara får 7 tittare. Ja, det är det ju, men ja, man får ta det man har helt enkelt. Men nu ska vi se. Albrandt kommer in här nu. Kanske kan gå runt målet. Nej, det kunde vi inte. Men det gör inte mycket. Berglund håller kvar på rätt sida linjen. Nu kommer Abbott. Nej, vi får inte iväg den där så bra. Men Albrandt vinner tillbaka pucken och åker upp. Ganska bra läge här nu för Albrandt. Tillbaka till Berglund var tanken, men O'Burn får den istället och skjuter. Och så Önerud som också skjuter. Nej, den går inte iväg så bra. O'Burn igen nu, får till ett bra läge. Han kanske skjuter i mål. Bra, väldigt snyggt. Väldigt snyggt gjort av oss. 5-1 står det nu. Ja, vad ska man säga. Det är snyggt.
Ja, det var det jag menade, skriver Hell Memes. Ja, men nice. Ja, vad ska man säga? Ett snyggt ett snyggt slagskott där av Auburn. Ja, den är svår att ta för en målvakt. Alltså, det krävs... ja, han måste redan veta innan vad pucken ska gå i så fall. Men ja, trevligt. Riktigt bra gjort av oss. Men nu ska vi se, Britén vinner inte tekningen. Men det gör han inte så mycket. Jag menar, vi leder med 4 mål och vi har spelat nästan halva första, eller tredje perioden. Så ser ganska bra ut ändå. Den kan inte bli icing i alla fall, för det var inte jag som touchade den. Boom, oj vilken tackling av Britén. Nu ska vi se. Britén passar ner här. Det blev ingen bra pass där. Oh shit. Bort med pucken. Aj. Kan vi lösa det där? Aha. Det är farligt. Oh, vad bra vi är. Oj, vad tur vi har också. Ja, det är ju suveränt av oss alltså. Oj, vilken tackling jag fick. Okej. Okay. Mm. Bra ändå. Okej, okay, nu ska vi se. Upp där till Albrandt. Nu ska vi se här, Albrandt. Upp till Sund som inte får iväg skottet. Ja. Den får vi där till slut i alla fall. Persson nu. Kanske kan... Aj, han tar sig inte förbi där riktigt. Men det är lugnt, för det gör inte de heller. Nice. Oj, bra där. Bra brytning där. Aj. Det är en utvisning igen alltså på oss. Mm. Inte bra. Inte så bra. Men vi ska nog kunna klara det här. Vi klarade i förra powerplayet ganska suveränt. Så ja, det borde väl gå denna gången med, tycker jag. Bra där, upp med pucken. Nej, jag ville få bort den här. Bort med den, så bra. Och sen, oj, vilken tackling. Bra Kristensen. Upp där till Sandberg nu. Nu ska vi se här. Kan vi få till något skott kanske? Sandberg. Ja, bra läge. Aj, vilken tackling jag får där, Berglund. Mm-hmm. Då ska vi se här, kan vi trycka dit han? Det kunde vi. Bra där, Auburn. Upp nu till Sandberg igen. Här har vi Kristensen. Som kanske kör skott där. Vilken chans alltså. Vänta, har de bytt målvakt? Ja, då har de har satt in Sten. Intressant. Ja. De var väl inte nöjd med hans insats riktigt, Nilstorp. Så ja, de bytte ut honom då. Men ja, det ser bra ut. De har en minut powerplay kvar. Men jag tror vi ska kunna klara det här faktiskt. Om vi bara håller ut lite till. Bra där, aj, vi förlorar pucken. Inte bra alls faktiskt. Men vi kan väl lösa det ändå kanske. Oh shit. Nej, nu låter vi dem inte få iväg något bra skott där. Ja, det var en fin räddning ändå. Sund håller i pucken. Ska se om vi kan ge bort den här kanske till Britén. Nu ska vi se här. Nu kan det gå undan här för Britén. Sund, den var inte helt ofarlig alltså. Men tyvärr den inte in. Nu ska vi se här, Persson kanske kan stänga ner honom. Nej, det kunde han inte. Almqvist då, han tar den bra. Det var bra att jag slängde mig där. Okej, oh shit, bra räddning. Undan med pucken till Örnerud nu. Ska vi se här, Britén nu. Upp här till Albrandt. Kan vi få till ett mål nu kanske? Albrandt, ja, bra räddning där. Det var inte det bästa skottet heller. Men, ja. Nu ska vi se, Berglund. Tillbaka till Auburn här. Upp till, nej det var till Örnerud egentligen. Men det kanske är lugnt ändå. Vi ska se. Oh shit, Örnerud, täck snälla. Oj. Bra täckt av målvakten i alla fall. Nu ska vi se, Berglund. Upp till Örnerud. Kom igen. In med pucken här till framför mål till Albrandt som inte får in den på något vis. Hur går den inte in? Nej, jag förstår inte det. Den ska vara inne den här pucken. Men ja. Fin tackling av Auburn nu, bara en minut kvar nu. 50 sekunder kanske. Ja, jag tror vi har det här hörni. Det ser ut att bli en vinst faktiskt. Oj, bra där. Auburn nu, kanske kan få undan den till Kristensen. Upp till Melin. De är fortfarande kvar målvakten. Oj, nu kommer Kristensen och skjuter i mål. Oj. Vad händer? Vad är det som händer egentligen? Ja, det står 6-1 just nu. Och ja, jag var lite orolig inför den här matchen faktiskt. Jag tänkte... Hur ska det gå liksom? De har vunnit 2 matcher hittills då, inför den här matchen. Och ja, jag var lite orolig kan jag väl med att säga. Men ja, just nu är jag faktiskt inte så orolig. men ja, har du NHL 20 under Roast Toast? Nej, det har jag inte. Men ja, jag har inget PlayStation 4 eller PlayStation... Ja, jag har ju PlayStation 3. Men
ja, det här är det senaste NHL som finns på PlayStation 3. Så ja, det står stå till i alla fall. Nu ska vi se här, gött, ska vi max. Okej, upp här till Britén. Nej, jag borde fått iväg passen där. Ja. Nu har vi 10 sekunder kvar. Kan vi göra någonting mer? Vi får en tekning nu i alla fall. Ja. Ska se om vi kan få till något mer anfall. I så fall ska vi liksom vinna tekningen och direkt upp i så fall. Det är möjligt. Melin, vi vinner tekningen, bra. Melin kör skott där, ja. Bryter klubban, ja, lite oturligt. Men ja, vi vinner matchen i alla fall, 6-1. Otroligt bra insats av oss idag. Alltså, ja, jag är väldigt väldigt imponerad. Jag trodde att ja, det är nästan så jag trodde att det skulle bli 3-0 till Växjö idag, men nej, det var inte ens nära faktiskt. Det var det inte. Visst, de fick in det första målet där, då var det lite surt. Då tänkte jag, ah shit. Men nej, det var vi som kunde trycka dit fler mål än dem liksom. Så det var ju ganska skönt. Ja, här har vi lite mål. De var snygga, alltså det är snygga mål också. Jag menar, det är ju, ja, det är snygga mål helt enkelt. Yeah, nice vi max. Ja, riktigt nice är det. Riktigt nice. 6-1 vi nu med. Väldigt bra resultat. Men ja, det är väl bara att ladda till nästa match då. Som vi ska vinna med 7-1. Nej, vi får se. Snyggt av det, Adrian, skriver Hell Memes. Ja, men tack. Tack så mycket. Men ja, det är inte kvitterat i matchserien än. Det är ju 2-1 då alltså. Men ja, jag får vara på mig matchtröjan igen då. För jag hade ju på mig en riktig matchtröja idag. Jag får väl börja med det antar jag. För det har ju, det har verkat funka än så länge liksom. Så ja, men tack så mycket för att ni kollat i alla fall. I nästa avsnitt är det dags att möta Växjö borta då. Och ja, då ska vi kvittera matchserien i tanken. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!